Och nu är vi tillbaka. De lärda stjärntydarna Kaspar, Melchior och Baltasar. Ja, och så deras elev då. Är alla förundrade och funderar på vad kan det här vara för stjärna de har sett. Men ni som är så lärda och duktiga, kan ni inte berätta nu vad det är för en stjärna? Jag vill veta. Kan du inte ta den där gamla boken och kolla i då? Jo, det kan jag faktiskt göra. Tycker om den där gamla boken. Alltså, det man kan utläsa av den här boken så är ju att när det tänds en sån här fantastisk stjärna, då har det hänt någonting viktigt någonstans, eller hur? Det kan vi vara överens om väl. Men vad då för något? Tala ur hängligt, jag vill ju veta. Ja, visst, jag kan berätta det som jag tolkar. Och då är det att det har fötts en kung, helt enkelt. Av storleken på den här stjärnan att döma så är det ingen vanlig kung, utan det är en kung som har betydelse för hela världen. Men står det när och var den här kungen? Nej, väldigt otydligt om när. Det kan jag inte riktigt utläsa. Men var så står det att det är i Medelhavstrakten, alltså västerut härifrån där vi är nu då. Så... Jag har en briljant idé. Aha. Vad sägs om att vi packar upp, tar med oss lite gåvor, åker mot väster och åker och hyllar kungen? Först av alla. Vad säger ni, Baltasar och Melchior? Ja, absolut. Ja. Kul. Ja. Visst, vilket är kul. Ja, verkligen. Det gör. Jag vill också följa med. Nej. Vad säger ni, grabbar? Det är väl bäst att vår elev, eller ska vi kalla dig för stjärngosse, stannar hemma och passar hushållet. Ja. De måste ju kolla över allt här. Precis. Men så mycket grejer som vi packar. Och tänk på alla gåvor och mat och sånt vi ska ha med. Och så har vi ju kamelen, någon måste ju sköta den under tiden. Och så var det ju jag som såg stjärnan först. Ja, visserligen. Alltså detta var faktiskt lite tungt. Kanske ändå var käkt om han följde med. Han kan ju alltid bära och ta hand om de där sakerna som han sa. Ska vi låta honom följa med då? Ja, vi gör det. Jimmy! Ja. Och så började de vise männens, ja, och deras elevs mycket spännande resa. Och hur det går på det här äventyret, det får ni se nästa gång. Gud har sänt mig. Jag glömde bort mina repliker.